Hej! Nu ska du få höra berättelsen om Peter och draken Elliot. Du kan själv följa med i din bok. När du hör det här ljudet... När du hör det ljudet, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Om du händelsevis inte känner Peter, så kanske du inte tror att det verkligen finns en drake som heter Elliot. Men det finns det. I själva verket är Elliot Peters allra bästa vän. Och det här är historien om vad Peter och Elliot var med om i den lilla staden Passamaquoddy. Du förstår, Peter hade varken mamma eller pappa. Han var föräldralös. Så Elliot tyckte att han skulle ta hand om Peter. Elliot var en fin drake. Han var vackert grön med lila vingar. Han kunde flyga, liksom alla andra drakar, och spruta eld och prata drakiska. Men Elliot kunde också göra sig osynlig. Och det kan inte alla drakar. Peter tyckte att hans drake var en jättefin kompis. Du har verkligen förändrat mitt liv, Elliot. Jag trodde aldrig jag skulle bli lycklig när jag träffade dig. Jag ser på dig nu när du viskar ön. Du är rätt stor, men det har man glömt. Det är mysigt att vakna tätt in till dig när du nynnar ljuvt. Du skojar! Jag tror det inte. Gör du? Det gör jag med. Minns du den natten vi först blev vänner? Allt är så rätt det vi båda känner. Nu är du hos mig. Det säger du bara. Menar du det? Det gör jag med. En resa som till lyckan oss bär dit åskan aldrig når. Så tryggt att du alltid hos mig är. Vadå? Säg det igen! Oh yeah! Allting är så nytt! Det gör jag med. Jag älskar dig. Jag älskar dig. När de två vännerna var på väg till Passamaquoddy sa Peter: Hör på, Elliot. Vi får hoppas att människorna här kommer att tycka om oss. Men de flesta är nog lite rädda för drakar i början. Så det är bäst att göra osynliga tag. Och med ett litet skutt och ett bipp så var han borta. När det gick ner för stadens huvudgata viskade Peter: Kom ihåg att uppföra det och se upp var av svansen. På drakiska sa Elliot att han skulle vara mycket försiktig. Men bara en sekund senare trampade han rakt i våt cement på den nya trottoaren. Peter såg på de stora fotspåren. Elliot, titta vad du har gjort. Elliot klev kvickt ur cementen. Men då råkade han riva ner ett spjälstaket med svansen.
Kraschen skrämde äggförsäljaren och mjölkbudets häst. Och i nästa ögonblick fanns det krossade ägg och utspilld mjölk över hela gatan. Kom Elliot, jag måste se till att få ut dig passa med Corey innan du förstör hela stan. Peter och Elliot sprang mot klipporna längs stranden där Passamaquoddys höga fyr står. Fyrens starka ljus varnar skepp som går förbi de farliga klipporna. Nere vid vattenbrynet hittade Peter en grotta som var stor nog åt Elliot. Vi stannar här några dagar. De två vännerna försökte göra det bekvämt för sig. Efter ett tag hörde Peter någon ropa från ingången till grottan. Hallå där inne! Elliot hann precis göra sig osynlig innan en mycket söt flicka kikade in i den mörka grottan. Hej! Jag heter Nora. Och hej, jag heter Peter. Den här grottan är inte något vidare ställe att bo på. Kan du inte följa mig till fyren och bo hos min pappa och mig? Okej, det låter jättefint. När Peter gick viskade han till Elliot. Du stannar här medan jag ser mig omkring. En man med vitt skägg stod och väntade vid fyren när Nora och Peter kom dit. Det var Noras pappa, Lampy. Nora frågade om Peter kunde få bo hos dem några dagar. Lampy blev förtjust och hälsade Peter välkommen till fyren. Tidigt nästa morgon, innan Nora och Lampy vaknat, sprang Peter bort till Elliots grotta. Nora är toppen, förklarade han för Elliot, som lyssnade med sina draköron på helspänn. Och det är Lampy också, men hon tror nog inte riktigt på att du finns. Peter hade rätt. Nora och Lampy tänkte att drakar, de finns bara i sagorna. En dag kom Peter till grottan i en splitterny kostym. Hej Elliot! Nora följer mig till skolan. Jag ska börja idag. Vill du följa med? Det ville Elliot verkligen. Han gjorde sig osynlig och följde med Peter till skolhuset. Ja, Elliot tyckte att det var så spännande att han försökte prata med Peter genom fönstret till klassrummet. Tyst Elliot, jag måste läsa nu. Peter, vem pratar du med? Frågade lärarinnan. Förlåt, jag sa bara åt min drake Elliot att vara tyst. När jag ställer en fråga, unge man, så väntar jag med ett sanningsenligt svar. Gå och ställ dig i skamvrån. När Elliot såg hur arg fröken Taylor var, så förstod han att Peter hade råkat illa ut. Peter behöver min hjälp, tänkte han, och gick rakt genom väggen med dunder och brak. Fröken Taylor svimmade. Nu har Elliot ställt till det igen. Nu började alla i hela staden skylla på Peter för de konstiga olyckorna. Skolhuset, cementen, spjälstaketet, äggen. Allt hade hänt när Peter var i närheten. Fiskarna skyllde till och med på honom att de inte fick någon fisk. Alla sa att Peter var en olycksfågel. Den kvällen var Peter orolig. Jag kan inte stanna i Passamaquoddy nu efter allt som Elliot gjort. Upp med hakan, Peter. Lampy och jag ska se till att ingen kör iväg dig härifrån. Det började dra ihop sig till en förfärlig storm utanför. Stora blixtar korsade himlen. Lampy såg bekymrad ut. Det verkade bli en riktigt ordentlig storm. Lampan i tornet behövde ses till. Om den inte fungerade kunde fartygen råka illa ut. De rusade upp för trappan, alla tre. Åh nej, lampan har slocknat! Stormbyen har krossat glaset, veken har blivit våt. Vi får aldrig fyr på den igen. När blixtarna lyste upp himlen kunde Nora urskilja ett skepp som krängde kraftigt ute på havet. Pappa, ett skepp! Utan ljuset kommer det säkert att gå rakt på klipporna. Plötsligt fick Peter en idé. Elliot kan hjälpa oss. Nora ropade efter Peter när han rusade iväg från fyren. Peter, kom tillbaka! Nu ska en låtsas drake kunna rädda skeppet. Men Peter var redan på väg genom den rasande stormen till Elliots grotta. Elliot,
Elliot, vakna! Du måste hjälpa oss med fyren! Elliot kom genast på fötter och Peter klättrade upp på hans rygg. De kämpade sig fram genom ösregnet. Kom igen Elliot, du är ganska stor men du får försöka klämma dig upp för trappan. Vi måste klara det, sa Nora till sin pappa. Om inte vi... Nora tystnade. Hon såg Peter och där, bredvid Peter, såg hon Elliots stora, gröna ansikte. Han finns. Det finns verkligen en drake. Ja, det är såklart att han finns, sa Peter. Han ska ju tända lampan. Elliot hämtade andan och blåste ut en enorm eldslåga. Lampan tändes och en klar ljusstråle skar genom mörkret. Elliot, du klarar det! Lampy kikade ut över havet och såg att skeppet styrde bort från de farliga klipporna. De klarar sig! Nora log mot Elliot och sa: jag trodde du bara var en låtsasdrake, men nu förstår jag att du är en livslevande hjälte. Och då rodnade Peters gröna drake och blev blossande röd. Nästa dag var både Peter och Elliot hjältar. Borgmästaren i Passamaquoddy gav till och med Elliot en fin guldmedalj för hans eldsprutande insats. Peter kramade Elliot. Åh, du är underbar. Jag önskar att alla kunde få ha en drake till vän. En drake, en drake. Jag svär, jag såg en drake. Ett grönt och läskigt fjäll. Ett otäckt monster är nu här. Med blick som eld, man blir ju ställd att se en bäst sådär. Han har en käft så vidrig stor och flera meter är. Åh nej, kan ingen rädda mig. Åh nej, han gör oss till pastej. Och han kommer in med fjälligt skinn, han är till vår krog. Så stiga igen fönstränder. Det var hans käft som stod. En drake, jag svär jag såg en drake. Och med sin stjärt han krossar tvärt varenda hus han ser. Med klumpig gång han tar ett språng och river kyrkan ner. Jag hittar inte på, jag hörde skrik och fick sånt på. Åh nej, kan ingen rädda mig. Åh nej, och lappen som slår hej. Fanns det någonsin, någon gång fanns en drake, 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 drake.